Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Filip, isvärmen är precis avklarad. Känns lite på isen. Hur har dagen startat? Bra. Kort och effektivt ute på isen. Det blir en matchmöte sen och sen på bussen mot Jönköping. Bara. Så det blir bra. Bra dag. Klassisk djungelhockey. Hur viktig del är den i en match då? Ja, det är väl allting i en match då, tänker jag. Fram till matchen. Vi har hållit räkningen här hela året. Så det är otroligt viktigt. Vår målvaktstränare Hästen var med och lirade lite. Hur var hans insats? Ja, men sådär. Han skadade Rod lite halvers, tror jag. Så att, jag tror det är många som är arga på Hästen idag. HV på bortaplan ikväll då. Tankar ni för kvällen? Nej, men viktig match. HV har mycket att spela för och vi har mycket att spela för. Så att, vi ska som sagt ett matchmöte här och se lite taktiken omgång och sen på det bara. Så att, det är en spännande match. Blev inte den start på veckan vi ville då vi förlorade där hemma mot Malmö. Vad har ni pratat om efter matchen? Nej, gå ut och följa liksom våran gameplan. Vi vet, gör vi det så kan vi slå alla lag. Liksom. Så att, tillbaka till grunderna och sätta starten så ska vi ha en bra match. Fick hänga dit den senast mot Malmö och logga mycket is i där på slutet. Hur är den egna formen, Filip? Nej, men bra tycker jag. Bara tar sig hängde dit den, så det var skönt. Det är väl alltid ett lyft för självförtroende, så att, det känns bra för egen. Många som undrat, smeknamnet Burken, vart kommer det ifrån? Nej, som sagt, det får du ta med Hardegård, det är han som har kommit på det, så att jag har ingen aning. Härligt Filip, trevlig resa ner till Jönköping och lycka till ikväll. Tack så mycket.